Vi spelar in på plats allihop. Vi spelar låtarna några gånger, känner efter om det var någon, var det någon? Jag hör inte vad som helst. Tog det tag i just det här och sådär. Och då blir det liksom en nerv i det. Det blir lite direkt sent. Nej, men vi måste höra vad som helst. Ja, men det blir ju fel. Varenda ton har vi spelat. Vi har inte lånat bort våra instrument till någon annan på skivor. Fast jag har varit på gång många gånger när jag var skivproducenter och tyckte att det blir isigt att traggla med. Det tar ju längre tid för att det kan vi göra sen efteråt. I helvete heller har vi sagt. Ni rör inte våra bakgrunder. Är tillbaka till den stad där jag växte upp som barn. Alla minnen strömmar mot. Första kyssen kändes rätt.